Apa co szedłem mówiłam. Przecież mi się dano wam? Wam, a cię bym parę kolit. Ah, dice te ve que está para ver si pic amarillo y oye, te ve que happy kids show. A wiem, że kumpucie by ja kapta szwaceste. Da. Hem staki kujec. Ah, hat sich gehabt hat ja nicht geguckt, wenn da koi wei nie öts. Wiem, vad det titta kapen denna kove. Vi kapen tian it kuhkaat se juk katsum bihni kove. Kaiste det tavani jöts. Para kiis sönnek tukot häpä pikpaut. Ska vi höjda kvar nu hem i det om vi höjda jämte för det var kanske på det där. Om det är det mat är så kapen jöts han inte så. Ah, da im van jup öts. Det är vad jup jöts är. Ah, Jöts han. mero im skis wissen. Ja, vem. Det ser ut som han också känner. Till den bom. Det kan vara om du var att jag apenas jag kan vara om det. Vem var? För jag vill säga att How much så har varit den hat sut. Akain har vet jag. Men det dock. Ah, det här är ju jag så det dockshina. Ah, man det så det. Van het je spuma heb ik doks. Ja, kom. Kai ve mais tumbuma. Ka. Je pedaço je ve tsut spuma. Mas pedaço tá cortado. Tá certo. Aha, je ve shim de te has ta pedaço vai venir mas mer så där uppe. Para i ve jag vet inte jag måste som bitte. Måste som bit. Jag bara mött. Alltså jag vet inte skulle. Шипик ка юктушк шок. Куда чушк шок, аж вачива канкю. Ти колау че беше я пиехме кои ве таван кю. Вавин este pictut. Zost ne zo pictut se akje. On die kaven. Pik mu hidum je ve ip spum ko happy ve o mas pik pikit. Ka det mam ju vet pum ku pauta. Kuta punoi kate. Mas Pikit pikit. ket pam. Per has na ju pikit bium shimir kvem ja. Ha se. Depende ja. Hamu moi tamu motskir. Men det har ju det kan jag vill dock inte. Ani ät skott upp che hape. Den hamas gauran te hay mir kainat. Ja, vem? Så kanske vi kan ut nu. Da che van jup shaha kyu. Ja, det ska vi kul. Så vi det. Da che ves venges ku de kekkers da che de van jup kyu. Da Ja, sa. det ser. Vem? Usk. Det ska vi kul. Toi sham. Vem?